Men du har också uppe i politik kan man säga, lokal politik också så Säland. Hur ser det? Ja, det är stottligt. Jag känner sin sträva. Nekve funter. Men spännande. Det var så i valta. Jag visste gott vad det var. Jag har suttit här i 9 år. Och jag visste gott vad vantar jag mig. Men det är nog snägt det som färd vi tog. Vad är politiska ambitioner har du? Ja, alltså jag intresserar mig redan för skolområden till resten är lärare och det ligger mig nog så när. Så min ambition är att vi får Danmarks bästa skola också. Och ska du vara minister för att kunna göra det? Ska du vara minister för att göra det? Nej, det ska jag inte. Det drömde du inte om? Nej. Det har gången sagt till mannen om du ska sätta det som minister för skolan, va? Nej, det har vi inte. Jag har därför inte vi kommunalpolitik. Jag har nog inte alborna som det kräver av i landspolitik. Men kan du också där slappa på i danska landspolitik? Nej. Det kräver helt annat sinnelä än det som jag har. Det har vi ånga ambitioner. Okej, vad märker det? Jag tror man ska ha sin här i alboar och vara sin mer framme och promovera sig själva när sin mer än det som jag har. Så som är nere vid albon, eller? Mer än man hur går alboar, ja. Det är det som fascinerar dig vid politiken annars? Vad är det som fascinerar dig vid politiken? Ja, men det som är så fascinerande det är att man kan vara vid till att bestämma ja, i många tillfällen så hos kommunen ska komma till att se ut i framtiden. Vad ska hända, vad ska vi bruka pengar på, vad ska vi bygga, vad ska vi inte bygga. Det är alltid väldigt spännande att släppa. Att bestämma hur byn ska se ut som man bor i och hur skolan ska vara som barnen ska en skulle gänga i. Och det är nog det som är tatt på som intresserar mig när jag är. Är det några vid lokalpolitiken som du inte damer? Nej, alltså. Det fungerar. I lokalpolitik kan det aktivera sindra sån person följsamt. Alltså så är det sitta en god person här så går det gott. Sitta en vanlig person så går det vanligt. Som är men nu i landspolitiken är det mer styra på framåt. Men ellers så tar man det där väl. Hur ser det vid färjan nu till bosen och var i Danmark? Ja, det får inte vi färjan men de har väl kommit. Det är dejligt. Du vet ju ändå hemma och sånt. Du vet ju ändå vid färjan. Ja, vi vet ju ändå vid färjan. Vi där först enaste sommar utan tvärfärg allt, ja, så vi möttes. Ena för var att vi valde att komma upp på jolen och ena för skulle vi till Amerika till en konfirmation. Ellers har vi först enaste sommar. Det tar man på något väl.